Trädgården. På denna lilla press. Ser man pressträff? Ja. Hjärtligt välkomna ska ni vara till Hemgården och Allégården. Där jag och Maria och Göran presenterar oss inför säsongens julstök som kommer att bli det sista. Därifrån och hit. Oj, det sista, det låter... Ja. Har ni tröttnat? Nej, det har vi inte gjort. Och vi vill inte göra det heller. Så därför så tänkte vi att vi slutar innan vi tröttnar. Och det hade väl lite grann sin grund i att vi kände när vi började traggla alla jullåtar i somras och försökte hitta nya ingångar. Man känner att man kommer till en gräns där det blir svårt att variera sig. Och vi vill inte hamna i det. Utan vi tänkte att en gång till går det jättebra. Och sen får det vara nog. Men det är samma goda koncept som tidigare med glad musik och, ja, och lite julig musik naturligtvis. Ja, och så mat. Och så mat. Va? Ja, så det blir härligt. Vad har du för speciella recept? Men alltså det blir ju en jultallrik, men jag försöker hitta lite nya inslag. Och ett av inslagen kommer bli en liten het soppa, tänkte jag bland annat. Men jag avslöjar inte exakt vad det är för soppa, men att en liten het soppa och en liten mugg till på jultallrik. För det är inte så vanligt att man kör kanske på en jultallrik. Men sen blir det väl lite julskinka och det blir väl lite rödbetssallad och sånt där som brukar vara vanligt. Och sen brukar det bli en sån här jättestor köttbulle brukar jag ha. Det är nog en Borås största köttbulle brukar jag köra en variant. Så det blir det också. Men sen har jag inte bestämt riktigt allting än. Men jag tänker också ta tillbaka några favoriter. Och bland annat en gravad regnbåge med lite syrliga lingon tänker jag ta tillbaka. För det, så att, jag, i och med att det sista då så blir det att man tar tillbaka det som... Du får sluta nu. För ja, jag slutar. Jag säger i munnen här. Jag tror folk får komma hit. Ja, okay. Hur många föreställningar siktar ni på? Vi har lagt in 12 föreställningar. 5 luncher och 7 stycken kvällar och eftermiddagar. Ja, det är 2 eftermiddagar, 2 söndagar klockan 4. Annars är det... vad blir det då? 5 kvällar och 5 luncher och 2 stycken eftermiddagar. Men som sagt, tredje gången här på Allégården. Men ni har också kört på teatern tidigare, därifrån hela konceptet kom, va? Mm. Vi gjorde det 2 gånger på teatern och då enbart som luncher. Och det var ju när vi kom ner hit till Allégården och började jobba med Janne och Monica som vi tillsammans hittade konceptet. Liksom till det satte sig ordentligt. Till det som är det riktiga julstöket. Och start? 1 december 19.30. Här kommer att marknadsföras tydligt, va? Ja, vi jobbar på det där. Och tomteduvorna är improvade och orkestern är på gång. Jajamensan. Ja. Det är oja. Full rulle. Vi håller på och repar som bara den. Då ses vi igen, hoppas jag. Ja, det hoppas jag absolut. Upp. Vi har ett litet meddelande här också. Det är själva pressreleasen som låter så här. Julstök, därifrån och hit. Slutstöket. Efter några fantastiska år tillsammans med Hemgården så tackar julstöket för sig med ett sista stök i år. Därefter gräver vi ner tomteluvorna. Alla ljus har en brintid och vi vill sluta medan lågan ännu flammar. Med en delvis förnyad ensemble har nu novemberbandet nått sin fulländning. Med riktig julstämning, sedvanliga upptåg och kanske lite extra avslutningsbullerigång lyser vi för sista gången upp tillvaron med våra små tomteblås av kärlek till vår trogna publik.